Velkommen til iLLtonkt! Vi tar också sälja ner i kväll. Vi tar ena mer till minne legend om min högre sida. His Maverick är faktiskt undefeated innanför först battle rap. Joanna fucking on till Alfred! Och min vänstra, han prövar nog inte någon introduktion. Schalt med det första för honom. Men han är vid game när löte. Joanna fucking on för Popparin. Alfred vann krona, han väljer att Popparin ska börja. Så då du klarar så är det iLLtonkt. iLLtonkt! Ja. Jag har lite problem med det pettiga mikrofoner. Fucking sträva mikrofon. Det är som jag är Alfred så fucking pick. Dinklande i min mikrofon. Ja, lägga mig. Jag vet inte vad jag ska börja. Det är vad är det? Du kallar det Sean. Har jag först hiphop. Om det vill jag. Jag vet inte vad du säger då. Alltså. Ja. Men det säger jag för dina grejer. Ja. Men lägga mig hur tjockt du på att smörja kanst. Så tjockt att du kommer i rejäl spyrdans. Alfred är spänd för att spyrja. Han spyr om allt. Är det så att du fick chans på gatos eller måste sutta skipa en fyr chans? All right. Hicker på han, slöj i käft. Han rottlar en efter till att kvita sast. Men han tror inte nytt för Alfred. Han är ute på så skutesvakt. Kan vi dela ena damme med 4 mans? Oj, så klamt. Men allvarligt oss, men det är faktiskt att komma och möta upp och stanna smula. Men hvis du äter respekt så känns inte mig för att vinna mina. Bara du lät du som en hashare helt du kan rymma. Det enaste du visste om till en iLLtonkt det var att ägaren bit shaders på att bolla mamma till henne. Sorry man. Jag tänkte att jag kan backa lite. All right. Sorry man. Ja, det var lågt. Så jag sände under bälten om vi tar inte på den nu. Men då stämde du i fucking fälten. Du kan alltid bara lägga backa ut. Du vet inte vi bara pratar nu. Så inte för att gråta nu. Inte vara som pappetun. Och gänga allt löjv och enkra att du inte klarar att hålla ut. Ser du det? Sorry man. Men också klarar det. Då kommer vi göra vid löv någon Alfred Fernands. Du kan vi är för att ta stoffer, vi är för att slämma. Men Alfred, fuck den kladna så lyst att slämma. Du är nästan 4 år gammal. Tack detsamma. Men jag är jäkte, man. Jag måste minnas. Det är så hål i spelen där. Det hållen som kunde finnas. Du packar lörsta barren i klammarjokes. Det står bara lörsta barren innast. Är det hard där som börjar innast? Nå. Jag vet att du får nog att kan snacka om G-festivalen som är. Ja? Gänge bara ut från. Alltså prestations alltså det var jag var skilja stärker. Men Arne sent i hem min då där. Att det är balansen mellan språk och nerver. Kan se mer som en expert där. Kan jag just stora konserter. Alltså men lugga
Har ni kvar låga kistna som nekli ligger ner sista seimen. Da du legger til kotsjene, vater, kalter, eimer. Hatta som du sørst, da du lukker den eier. At det mot løyf til en eimer. Fucking on for Popparin! Alfred, då du är klar. Okej. Så är det iLLtonkt. Kom, där är det gått! Popparin. Velkommen i munnhøgg. Jeg tar ikke noe annet for det. Popparin, velkommen i munnhøgg. Håper fem til hva fuck du kan ikke vite til her. Oh my god, jeg også. Okay. Popparin, velkommen i munnhøgg. Håper fem til hva fuck du kan ikke vite til her. No mercy to fuck lukka mye hva fuck du gjør. Jeg har i lalland etter GTA-støylen. Crashat av ballet til tavia som bilen. Nattjan bøyta til franska, spøytjan etter tikkun trimon. Støyt i ølna dyrstje og fuck ditt sida for jeg stavia som bilen. Og RSP, hikk etter tikkun, eiger, RSP, nei, ungen dama renner etter tikkun. Seriøst, for jeg spekler tikkun. Det er så fucking jodra til nevnta tekna tikkun. Og fuck han den bumsen, så er det sagt. Fuck du et flow til ronka takt, fuck du en grån og færre et klapp, heter ikke techno-trapp, heter battle rap. Helt ikke vet hva du er der. Jeg hørte fra en at du helt at det var lekker. Og du håper på at du ikke reivar opp for å bli strekt der. Du det var tiltrådt. Bro, heter ikke techno i Berlin, heter iLLtonkt. Men okay. It's your lucky day. Du skal nok eisne få et prumpskump fra all prump, men vi høyte, og morstene spøyte, fyljane nøyte, og ikke vi har lotta døype. Takk, Alfred. Det var så løyte. Hei. Han heier rett ved at vi gjer. Men igen, at han må høyres. Så at han var fucked. Senaste sa det går live, som du sier selv, være sant noen again. Swangah leverer, alt kjekt av skulde. Swangah leverer, Stone leverer. You got him? Heine leverer. For helvete, alt G leverer. Men så var det hva folk var, hvor helvete jeg snær, fuckere. Det var to, Popparin. Jeg sverger vi god, jeg bra, hva fuck hent jeg. For jeg drekker med skøyt i kveld. Bro, det skal valtas ved å drekke seg skøyt. Du kjørte minimum enn en uthålla høyd. Men for helvete, at ballas vi Swangah var jo det eneste du ville. Okay. Så la meg lukka rett på mine briller. Tjeva der god råd til nastverd og stendri. Bjarske, iLLtonkt munverd. Ongen stående eller heine for hjeltare. Så la meg lukka rett på mine briller. Tjeva der en middelfinger, fuck T, fuck RSP, fuck alt som det innebär i nattsidier. Det fucking dølker. Kjemer her og gjørst det til gjølter. Jeg sverger vi god av mamma din og pappa din hadde yngst at du var svølter. Og til tikkun, altså vittna her i kvöld, en deilig mannafjöld, litt glas i opp hødd, og tatt i øy for at ølen er køld, skalan av heila mannafjöld, fuck it, hei vi best om enda bitchin Bladesworld. Det var en fucking hot Alfred! Og hva sier vi til Popparin?
Alfred. Yeah, bro. Hey, Mats. Vad helt om alltså runt där så va? Är nökter. Har det gått. Hoha. Det var så det är sjukaste jag bra. 100%. Det kommer ju på knöjene att det skulle vara gör. Okej. Bro, we get the first in here, Oh shit. Hur ser känslan nu? Jo, alltså jag kör det här. Alltså jag hade inte kunnat leverera det bättre. Jag kunde vara mer självsäker. Jag var inte nervös i Arne kom. Ta komma andra paddlen här. Tack så slå till då. Man oha. Choka lite sen där men choke måste lugga fänga mig själv. Jag följde att vad jag syns stort. Okej, Men jag vet inte om det var bara följelse. Vad helt om Hansar runt där? Det var gott var det. Chatta med war goer 100%. Han var ordentligt gott. Ja, han säger det samma koreografi. Men han har levererat det samma koreografi. Det är det samma koreografi, eller? Flow är faktiskt så är men allt var ju det var gott show. Big up, very step up. Det förs med lite samma battle rap med koreografi. Men han gör det gott. Hur länge så rakte det personliga Egypton success så här. No comment. Så smälls kvar van. Jag alltid är vad. Men nej, hvis jag kunde göra så mat så jag gör så bättre. För tågarna battlen där. Säg inte att det var bara en Alfred. You know it. Is there?